välkomna till ännu en video på min fantastiska kanal. Jag startar vloggen ganska sent. Jag har jobbat natt och så har jag sovit. Nu är klockan 2:30 och jag håller på att packa för fullt. Ja, jag har mens. Nej, jag använder inte musraketer för de är så jävla obekväma. Jag ska hämta Emma idag för... Eller ja, hem. Hon är hos sin mormor. Så då sa vi det, då kommer jag över och så... Ska vi dricka lite grann och bara chilla? Nej, men så jag kände att ni får helt enkelt följa med idag. För nu var det ju ett tag sedan jag vloggade. Det är liksom antingen så har jag jobbat eller så har jag varit hemma och spelat The Sims. Jag ska åka nu typ. Jag ska slänga in grejerna i bilen och sen åker jag. Ska stanna på bolaget och köpa lite bubbel också. Alltså vädret, fy fan säger jag bara. Usch. Sluta regna. Kan det vara soligt och fint någon gång när man är ledig från jobbet? Alltså så här är det jämt. Så fort jag jobbar, nej då är det fint väder. Och så fort man är ledig, nej då är det sånt här väder. Alltså det är nästan som man blir gråtfärdig alltså. Usch. Och det är liksom juli nu. Alltså det har ju knappt varit sommar. Det är ju typ... Vårvädret kommer nu och våren som var, då var det sommar. Så det är så här lite halvt om det rullar om en dag. Ja. Fuck my life. Så nu ändrade planen. Det var ju mer att vi skulle käka tacos. Men vi bestämmer att vi ska äta tacos imorgon istället. Så nu ska vi åka och handla pizza. Så nu drar vi mot, heter det, Örsundsbro. Ja. Och han där är pizza. Och det är världens tråkigaste väder. Vi tänkte ju. Fast nu har det slutat regna. Nej, det hade inte alls det. Jag bara skojar. Det är skittråkigt väder. Det var ju meningen att vi skulle sitta ute. Men det regnar. Så det är inte så lockande. Om vi har tur så kanske det spricker upp mot kvällen. Men det regnar lite mindre nu än vad det gjorde när jag kom hit. Vi kom på nu att vi vill äta chips och dipp imorgon innan vi åker hem. Ja. För nu ska vi in på ICA här i Örsundsbro, lilla Örsundsbro, och handla dipp. Hund. Selma. Hallå. Var är ni kameran, Selma? Selma. Hallå. Oh, hej, kom. Men vad är det med djur och inte vill jag vara med? Speciellt när det är hundar. Katter, de är så här. Se på mig, ta på mig. Och du är gosig. Skitsund. Kom. Ja, det är bara drama. Hon bryr sig inte. Hon bara hjälp mig. Men kom till god mor. Kom, varsågod. Jo, åh så mosigt. Selma bara, vad fan händer nu? Jag kan klappa det här. Ja. Åh så skönt. Åh. Mysigt, Selma. Åh, så...
Hon bara tjenar och fortsätter. Oh my god, så måste jag ta stöd mot benen. Hon bara puttar på mig. Sen hon bara, ha. Hon bara fortsätter. Det är så här, jag får ta så stora tag. Åh, oh, så stor. Åh, oh, så fint! Åh, det var skönt. Åh! Det är skönt. Så, det här är några timmar senare. Klockan är nu 20.03 och nu ska vi dricka lite bubbel och spela lite kort. Vi har haft Emmas morbror, blir det. Ja. På. Han har varit här med sin familj och de har druckit kaffe och sådär. Timmar senare. Alltså ursäkta. Men jag har glömt bort totalt att filma. För det är alltså. Ja, vi har inte gjort någonting. Alltså speciellt. Vi har ju bara suttit här och spelat lite kort. Druckit lite grogg. Men vi båda känner att vi inte är så speciellt sugna på grogg. Så nu ska vi skita i det. Och så ska vi sätta oss och käka chips och dip. Och kolla på film. Klassfesten bara. Mm. Har ni sett en sån här tv någon gång? Det kallas tjock-tv. Mm. Det var modernt när jag var liten. Och det är en sån här plåtburk. Eller vad heter det? En stor jävla tjock-tv. Jag vet inte fan vad man ska kalla dem. Om jag har unga följare och ni aldrig har sett en tjock-tv, jag ska visa er. Ja, det är ju. Sämst bild. Åh, vilken dålig bild. Åh, vad är det? Nej. Kolla. Det är riktigt tjockis. Alltså, herregud. Och det här ska vi titta på, Emma. Gick ut, Helma. Yeah. Så, det här är några timmar senare. Klockan är 02.53. Det blir typ ta och knappa. Vi ska kolla klart på filmen. Det lär inte vara så jävla långt kvar. Nej. Men jag gör som så att säga godnatt här. Och så fortsätter vi vloggen imorgon. Är du vaken? Dumma kändisar. Dumma kändisar. Dumma kändisar. Det här ser vi sig så väldigt gott. Aj, aj. God morgon. Gud vad du har pipit. Ja. Din näsa. Jaha. Jag är säker på att det inte var för mina luftrör då. För de kan ju också pipa. Ja, kanske var det i alla fall, ja. Du har pipit som fan. Jaha. God morgon på er. Det här är en ny dag med nya möjligheter. Vi sitter och ska käka tacos. Mm. Sen ska vi åka hem. Klockan är 12.07. Thank you.
Ja, nu ska Ica in på Elbis, en snabbis. Som ligger där. Så nu är vi klara på loppisen. Så nu ska vi åka vidare till Matsson. Troligtvis. Så, alltså det här är ju verkligen många timmar senare. Klockan är 10:10. Jag är ensam hemma nu. Och Sara tänkte att jag har filmat någonting. Men alltså jag har inte gjort någonting. Vi åkte och träffade Matsson där på en sig. Sen åkte vi hem hit och satt under paviljongen och bara gjorde ingenting. Nu ska jag hoppa in i duschen och sen ska jag gå och lägga mig. För imorgon, lördag, så ska vi ha ett litet möte med fotografen som ska fotografera vårt bröllop då. Så jag känner att jag avslutar vloggen här nu. Jag ska bara duscha och sen gå och lägga mig så. Men vi syns i nästa video. Ha det kring nu, på sig kram, hejdå! Fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.